God eftermiddag. Varmt välkomna att fira julafton med oss igen här på TV1 i detta nådens år 1998. Och snön, den ligger vit på taken, åtminstone norr om Stockholm. När jag gick hit idag så såg jag förstås alla ljusen som glittrade och glimmade i varenda fönster. Och så ska de glittra och så ska de glimma ända till långt in på juldagsmorgon. Och då kan man ju fråga sig, varför tänder vi alla de här ljusen? Varför tar vi in halva skogen i våra hem? Varför ger vi julklappar? Och varför låter vi julborden digna av allt detta goda? Ja, för att få lite svar på detta så begav sig filmaren Ove Wanberg och jag till det första återuppbyggda huset på Skansen. Den knuttimrade helgdagsstugan från Bollnäs och Härteby. Med sina väggfasta bänkar, sin öppna spis och sina väggmålningar från 1700-talet. Och vi skulle fråga oss, vi skulle träffa tomten. Han ser ut som en tomte, folklivsforskaren Ebbe Schön. Och jag började med att fråga honom så här: varför firar vi julafton när merparten av den kristna världen firar juldagen? Det har blivit så att när vi inte längre var katoliker utan övergick till protestantismen då, så förlorade vi känslan för de där sakerna. Och tidigare var det så att det var fasta på julafton minsann. Fick man inte äta någon lyxmat, och festandet kom på juldagen. Men sen har de här gränserna utplånats för oss, och nu har vi dragit allting till aftonen innan. Ja, det är samma på påsk, vet du. Man äter ju påskägg på påskafton. Det fick man ju absolut inte göra förr i tiden. Hur är det med det här ordet jul då? Var kommer det ifrån? Ja, du, om jag kunde svara dig på den frågan. Det finns ingen som vet. Trots att så mycket möda har lagts ner på att man ska försöka lösa det där, språkforskarna har jobbat med det genom tiderna. Det har varit alla möjliga sorters förslag. Snöstormarnas tid, det har ju passat många år det. Vändning, alltså när ljuset kommer tillbaka. Och så hittar jag då en uppgift från 1700-talet. Det var det någon som spekulerade över detta, och så sa han det att ja, jul, det kommer säkert av det att ungarna har så roligt på julen. De jollrar. Nu är det ju faktiskt på det sättet, om jag har förstått det här rätt, att det här med våra traditioner idag, med julgran och julklappar och rödklädd tomte och allt detta, det är egentligen en ganska ung tradition. Den är jultomten, som egentligen är en förvandlad Sankt Nikolaus där, och Santa Claus och så. Han kom inte hit förrän senare hälften på 1800-talet och spreds då så småningom. Och julgranen kom ungefär vid samma tidpunkt. Så det är ingenting som har några djupa rötter hos oss. Men själva traditionen är naturligtvis gammal. Och man undrar liksom med alla de här symbolerna som ju... Om vi tar tomten, Jenny Nyströms tomte är ju en tomte för sig. Den får vi ju inte vara utan. Men tomten, den svenska tomten, den var en elak krabat. Ja, det var en besvärlig figur den där. Han var någon slags fördräng eller kontrollör av jordbruket och speciellt lagorn då. Och om det var någon som inte skötte sig där, om man inte gav hästarna mat som man skulle till exempel, så kunde han riskera en örfil som kom ur inte till mörkret, tyckte man. Eller också en spark i ändan så att man flög ut på gödselstaden och låg där och sprattade i skiten tills någon kom och läste Fader vår över en, så att förtrollningen bröts då. Det var en bonde du berättade för mig som ju råkade riktigt illa ut när han... Ja, man fick inte vara mallig och säga någonting elakt till sådana här väsen. För de var sådana mot dig som du var mot dem. Och de hade ingen humor. Så att de förstod bara orden som de var, alltså de kunde inte tolka det. Och det var en bonde som mötte en gårdstomte som han hade på gården. Tomten kom och släpande på två tunna ax och pustade och var så trött. Och då sa bonden: är det där var väl ingenting att pusta för? Och tomten svarade:
har jag pustat ifrån dig lika mycket som jag har pustat till dig, så ska du få se. Och då började han att dra ax från gården och bonden blev utfattig. Han kunde ju, den här tomten, kunde förvända syn på folk, så att det var två stora lassan var som såg ut som två strån på det sättet. Men du, julbocken var väl också inte ett 100% vänlig varelse? Nej, han var nästan 100% motsatsen. Det var en stor upptågsmakare. Ofta gick ju ungdomar omkring och tiggde vid julen med stjärna och sådär och sjöng sånger. Och var det så att de inte fick tillräckligt med mat, pengar eller brännvin, så satte han igång den där julbocken och stångade in i huset. Stångade ner möbler och stångade folk i ändan och bara så åt. Alltså. Så att den fick man se upp med. Men sen, märkligt nog under 1800-talet, så får han en annan roll. Då är han en snäll julklappsutdelare faktiskt. Och vi har lånat det här ordet julbock till finnarna. Joulupukki säger de. Men det är en figur som ser ut precis som vår julklappsutdelande tomtegubbe. Fast han heter Joulupukki. Du talar om julklappsutdelningen. Den kommer ju snart här. Hur mycket man än vill titta på julafton i tv så vill man ju ha sina julklappar. Jag undrar, det här med den tre vise männen som kom i gåvor till Jesusbarnet. Kan det ha någon start i julklappsutdelningen i Sverige, tror du? Ja, ja, det är ju din teori. Jag tycker den stämmer nog ganska bra. Alltså. Det kan vara en av impulserna. Sen är det då, vet man, att romarna delade ut gåvor på nyår. Det kan också spela en stor roll här. Och sen hade vi en egen tradition förr i tiden. Men det var inte skrytsamma julklappar man delade ut och det stod noggrant från Fabro Kalle och sådär. Utan det var skämtgåvor som man utdelade anonymt. Man gick fram till ett hus, klappade på dörren, slet upp dörren och kastade in någonting. Och sen sprang man för att inte bli avslöjad. Det var nämligen väldigt genant att man fick veta vem som hade gett gåvan. Så att folk stod ofta barfota där, sprang ut i snön för att kunna springa fort. Grep den här personen. Sen skulle han in och helst skulle han supas full. Men sen kan man ju fråga sig, hur kan det komma sig att vi frossar i mat? Detta julbord ska ju vara dignande. Varför äter vi så mycket? Ja du, det är många skäl till det. Ett är det enkla, att nu var ju förråden fyllda. Då hade man slaktat en gris, nu kunde man äta färsk mat. Tidigare genom hela året var det ju saltad mat, torkad mat, enformigt och bedrövligt. Men nu fick man chans, och det är klart att då käkade man, va? Men sen var det väl också det att den här uppdelningen på fasta, julaftonen var alltså en fastetid, juldagen var en festetid. Och det gjorde att när man då fick chansen här så åt man ordentligt. Och sen kan det vara en sak till. Och det är någonting som vi kan kalla för överflödets magi. Om man åt mycket på jul så skulle man få mycket mat under det kommande året. Och man förde över en del av matens kraft, det som hade legat alltså på julbordet, till det nya året. Bland annat så hade man ofta en väldigt vackert sirad kaka som kallas för såkaka. Den skulle sparas till våren när man sådde. Då bröt husmor sönder den och blandade kakan i utsädet. Då fick det nya året del av det gångna årets kraft. Fint. Du, Eversjön, om en liten stund nu så ska jag tända ett annat ljus i min lilla julstudio. Vad symboliserar det ljuständandet? Ja, ljuset är ju i sig då en gammal symbol för julen. Man tände ett ljus på julaftonens kväll ofta och det skulle brinna under natten. Och man tittade på det där ljuset för att se hur det betedde sig. Om det brann rakt och fint, då var det tur för kommande år. Om det fladdrade för mycket och osade, så var det motsatsen. Och just det här ljuset som du tänder, har du tänkt på det, Arne, att det har ju blivit en del av våra jultraditioner. Det är snart lika etablerat som själva julgranen. Det är alltså ett kvarts sekel, det är ingen kort tid. Så att för många som sitter och tittar på tv i Sveriges land, så är säkert det ögonblick när du tänder ljuset, det är inledningen på själva julfirandet. Ja, och nu ska det ske, förstår ni. Nu ska jag göra det som jag har gjort så många gånger, men just vid den här tiden. Och med det så hoppas jag ni tror mig när jag säger till er alla,
hemlösa och ensamma. Jag önskar er en god helg. Och alla mina barn förstås, 5 barn och 5 barnbarn. God jul. Nu, kära vänner, nu är det dags. Så där, nu är det som det ska vara. Nu brinner mitt ljus för alla och en var. Och vad tror ni ska hända nu då? Jo, nu ska jag anropa min gamle gode vän och kollega Bengt Feldreich och be honom att med alla gamla och nya bekanta i Disneys värld verkligen slå fast att nu är det jul. Innan vi börjar vill vi gärna säga från oss alla till er alla en riktigt god jul. Föreställningen kan börja. Från oss alla till er alla en riktigt god jul. Ivar Kryger, tändstickskungen. Nu börjar Lars Molins storslagna berättelse. En hel värld kommer att förändras. Krig! Krig! Det är förmodligen det största vargskall som någonsin drivits efter en enskild människa. Tror inte du på ingenjör? Ja, nu gör jag det alltid. Kryger håller på att expandera igen sig. Om något elakt händer så vet du att konen här i Sverige kan sträcka sig mycket långt. Tack. Ivar Kryger, premiär juldagen i ettan. Ja, som sagt, Sveriges Televisions storsatsning nu under helgen. Berättelsen om finansmannen Ivar Kryger. På juldagen alltså, missa inte första avsnittet. Ett drama i lite mindre format ska vi titta på nu. Det är faktiskt en liten tradition också. Den har vi sänt det här några jular precis efter Kalle tidigare. Och det handlar om Berra, 7 år. Han vill så förfärligt gärna ha en morfar, man har ju ingen. Men han hittar en morfar på ålderdomshemmet. Han heter Nils och han har alla egenskaper som en morfar ska ha utan att veta hur man beter sig som morfar. Men så det vet Berra. Ja, så fick då Berra lära sig att vissla Johanna och hylla morfar på hans begravning. Bland skådespelarna märkte vi naturligtvis som morfar Per Oskarsson, den är mångsidig aktör som har gjort det mesta under årtionden, från en rebellisk Hamlet på Stadsteatern i Göteborg till ett kommissarie i TV-deckare. Agneta Bolle med Börjefors har gjort ett porträtt på honom som vi ska se på nyårsdagen 21 och 20. Men vi ska hålla oss kvar med detta med mänsklighet, med medmänsklighet. Vi ska möta Ulla och Lars Rudberg. De har levt tillsammans i 60 år i ett lyckligt äktenskap. Och så fick Lars Alzheimers. Ja, må det tillåtas mig att uttrycka min beundran för Ulla Rudberg. Min glädje över hur fint förhållande de i alla fall har. Nu ska vi möta en stor artist i sin konstart. Vi ska följa henne under repetitionerna på Stockholmsoperan. Vi ska se glimtar hur hennes föreställningar hemma och utomlands. Mitt herrskap, möt Johanna Björnsson.
Lars Molin, firad i USA. Nu lockar han med Ivar Kryger, storslagen premiär i jul. Och Strindberg berättar Vasasagan. Från oborstad typ till snäll gubbe, Ernst Günther porträtteras. Eller kanske en Beckett av god gammal årgång. Firad och föraktad. En Nobelpristagare i litteratur tar gestalt i Max von Sydow. Minns Ernst Hugo. Jag känner hur jag grips av ljuvaste begär inför den sköna bild som Gud har danat där. Det var då. Per Oscarsson minns och berättar om sitt liv som skådespelare. Och vad är det för spektakel på Shakespeares teater? Helgens höjdpunkter ser ni i Sveriges Television. Ja, det var lite smått och gott av vad vi har att bjuda på under jul- och nyårshelgerna. Och då ska man ju vara generös i Sveriges Television. Jag sitter här och tänker på när min barndoms jular för länge sedan, de var rätt generösa de också, måste jag säga, trots att vi levde mitt i depressionstider. Vi bodde på Söder och det bodde också min farbror och faster och hennes deras två pojkar. Så vi hade julafton hos dem. Och det var mängder av julklappar och mängder av julmat. Och jag minns så väl att alla paketen hade verser. Och de där verserna skulle man läsa upp och lyssna. Alla skulle lyssna. Det var en jättemassa släktingar, förstår ni. Så när det äntligen var slut med julklappsutdelningen, då var man själv slut. Jag lovar er, man satt i drivor av julklappspapper. Och sen så småningom då så gick vi hem, min mamma, min pappa och min syster och jag. Och på den tiden så snöade alltid på julafton. Och snöflingorna, de föll så vackert framför Höga Vidskyrkans upplysta fasad, urtavlan där på fasaden. Och jag gick där mellan mamma och pappa och här höll min syster i handen och pappa bar julsäcken med alla julklapparna. Och det kändes så oerhört stämningsfullt och så tryggt. Hela långa Höga Vidskatan upp och snön föll. Och det var sent, i varje fall tyckte ju vi barn att det var jättesent. Och det var sån här fin känsla. Ja, hörni, det där var förfärligt länge sedan. Men nu tänkte jag att vi skulle berätta om vad som hände för ännu längre tillbaka i tiden. Då kunde det faktiskt vara riktigt hemskt på julenatten. Det ska jag förvarna om till alla barn som kan sitta nu. Det var riktigt hemskt, förstår ni. Folk trodde på troll och spöken och man bodde ju nära naturen med skogen, mörka skogen inne på knutarna. Vi ska återvända till Bollnässtugan på Skansen och träffa folklivsforskaren Ebbe Schön en gång till. Och nu, håll i er nu, nu ska han berätta vad som kunde hända i Sveriges land på julenatten för länge sedan. Nu brinner brasan så varmt och gott och skönt här i Bollnässtugan på Skansen och håller alla mörkrets makter borta. Ebbe Schön, det kanske var rätt så nödvändigt det på julenatten. Ja, det var det, för att julnatten var en trolldomsladdad natt. Då tisslade det och tasslade i vråna överallt och ute i backarna så kunde man höra musik. Då var det trollen som hade sin egen fest, firade sin egen jul. Och de döda kom också på besök. Man har berättat det att på en del ställen så gick bondfolket, familjen gick och la sig i halmen på golvet för att de döda skulle ha sängarna. Och så hade de döda sin egen julotta. Det berättas om att en gumma som bodde ensam i skogen, hon var rädd för att komma för sent. Så hon gav sig iväg för tidigt istället. Men när hon kom till kyrkan så märkte hon att det lystrade redan. Hon trodde ändå att det hade börjat. Som går in där och hör en mycket gammaldags märklig psalm spelas. Och så ser hon att prästen, han har en annan krage på sig än den vanliga. Och hon känner inte igen någon i församlingen. Jo, en kvinna. Och det var hennes moster som var död sedan 10 år tillbaka. Så hon stelnar till och så börjar hon ändå tala med sin moster som säger att jag vore ju inte släkt med mig så skulle det hända något här. Men nu ska jag ge dig ett gott råd. Den där fina sjalen du har på dig,
ska du lägga här på bänken och så ska du springa ut så fort du kan. Annars sliter de dig i stycken om du hör. Och sen när den riktiga julortan ska börja, då går gumman över kyrkogården och ser hon att sjalen är söndersliten där på gravarna. Då har alltså de döda slitit sönder den istället för henne. Man kan ja. En ruskig sägelse. Ja, det må jag säga. Man tycker det är lite underligt samtidigt när de visste att Jesus barnen skulle födas. Att det borde ha funnits lite förtröstan. Ja, det kunde man vara. Men det är naturligtvis blandat både hedendom och annat. Och sen är det framförallt detta att solen står lågt nu. Och många trodde att just julnatten var årets vändpunkt. Då skulle solen vända. Du, andra traditioner som vi har behållit länge, det är ju till exempel Staffans stalldräng. Han har ju ridit i århundraden mellan husen och tagit hjälp av lucior och stjärngossar. Var det ett sätt att liksom lätta upp den här mörka årstiden i väntan på julafton? Ja, det var mest Staffans ritten, den kom efteråt, den kom på annan dag. Eller på trettondagen. Ja. Och det var naturligtvis ett sätt att tigga pengar. Man var ute med Staffan då. Och samtidigt så var det ju lite upptåg. Man red också Staffan som det kallades. Och det betydde att man red med sina hästar till andra byar. För att de skulle få dricka i andra brunnar. Och få större kraft för det kommande året. Och skulle kunna springa bättre och arbeta mera. Men det säger man att det var nog inte så mycket som hästarna fick dricka ändå, utan det var de mest kararna som satt in och drack och hästarna fick nog stå där. Det är lite lustigt eftersom för oss nu så kombinerar vi ju Lucia och Staffan. Det är ju samma, vissa sjungs ihop med det, men det var det alltså inte. Nej, det var inte så. Det har blandats ihop naturligtvis där. Vi talar ju om traditioner, Ebbe Schön, och julen är ju verkligen den stora traditionen. Ska man kunna säga att glädjen vi känner vid den här tiden också är ett behov av trygghet? Ja, just av trygghet, det tror jag. Därför att allting går ju så fort. Och tillvaron har ju blivit så osäker, inte minst i det här landet. Jobb hotas och organisationsändringar ska göras för sin egen skull och sådär, va? Mm. Och då är det skönt att ha en tid på året när allting mera står stilla. En tid för begrundan och eftertanke, trygghet, värme och samvaro. Vad betyder julen för Ebbe Schön själv då? Ja du, den har betytt mycket för mig under hela december månad. För att jag har ju svarat på frågor och jag har diskuterat med folk om julseder och sånt. Och det betyder att när själva julen kommer, då vill jag nog ägna mig åt något som jag inte riktigt har hunnit med. Nämligen ta del av den rika och fina bokfloden. Så att julen för mig är en läsningens tid och det är jag väldigt tacksam för. Och inte behöver Ebbe Schön vara rädd för troll och häxor och annat otyg i mörka skogen minsann. Det var lite hemskt det där, ni barn som tittar nu, för nu börjar barnprogrammen som ni vet. Det var lite hemskt, men det var ju förfärligt länge sedan. Och var det farligt så får man väl säga så här att det där farliga, till exempel om man till exempel möter en trollkar, så undrar jag ändå om alla trollkarlar behöver vara farliga bara för att de kan trolla. Ja, det visste jag väl, att trollkarlar inte är farliga bara för att de kan trolla. Det var en jättetrevlig trollkar tycker jag. Hörrni, det blir många, många fler barnprogram nu på julkvällen. Om vi nu inte, ja, om ni inte nu är fullt upptagna av julklapparna förstås. Men det går väl att göra båda sakerna, eller hur? Och sen vet ni så har vi mycket, mycket till att bjuda på. Senare, på morgon till exempel. Titta bara. Åh, Perla, jag mår jättetråk. Men vad vill du göra då? Men det är ju det jag inte vet. Blir du glad om du får se på en film då? Ja! Nu kommer jullovsmorgon med Bella och Theo. Redan klockan 9 varje morgon. Nappade, nappade, nappade.
Alltså, jullovsmorgon varje morgon. Det glömmer ni väl inte? Ja, jag satt förut och pratade lite grann om min barndoms jular och alla traditionerna vi hade. Vi sjöng ju, förstår ni, vi sjöng Stilla natt, heliga natt, nu tändas tusen ljus. Och så, ni allt det där, va? Ni vet hur det ska vara. Så gick man på julkonserter och sånt. Men nu tänkte jag att ni ska få träffa några som sjunger mycket, mycket, mycket bättre än jag. Och vilka sånger sen. Nu är det jul igen, tror jag det blir. Och sen är det Gå till torget med gris. Den är ny för mig. Och sen är tomtengubben som hade snuva. Varsågoda. Ja, den där Gå till torget med gris, det var ju ingen sång, det var ju en ramsa, vet jag. Men jag hoppas ni förlåter mig för det. Hörrni, nu undrar jag om ni såg sista avsnittet av julkalendern i morse. Eller hjälpte ni kanske mamma att göra skinka? Eller klädde granen, eller kanske var ute och högg en egen gran? Hur som helst, nu är det dags att se sista avsnittet av julkalendern ännu en gång. Jag har alltid undrat vad som har... Vad händer när ett nöjesfält är stängt? Nu vet jag ju det. Och nu ska vi se vad som hände när Jack och Helena tog sina nära och kära till nöjesfältet. Medan man i grannkanalen visar tomten av Viktor Rydberg, ni vet den här fina. Alltså, varsågoda, det sista avsnittet av 24 i julens månad. Så är det här stjärnkoden. Alltså den kod som gäller från och med nu och i all evighet i spelen. Blå stjärna, blå gran och rätt hjärta. Kom ihåg det nu. Blå stjärna och blå gran och rätt hjärta. Det är CD-ROMen det. Gäller i all evighet, det kan jag lova er. Jaha, så var det slut då på årets julkalender. Men nästa år så kommer det en ny kalender, för det gör det alltid i TV1. Och barnprogrammen, de ska fortsätta nu, för det gör de alltid vid den här tiden. Medan man i TV2 ska visa nu ett program om keramiker och keramik, så ska vi visa en prisbelönad berättelse från Frankrike. Det handlar om en brevbärare som några dagar före jul hittar ett övergivet barn i skogen. Sen går det 6 år. Och nu är det snart jul igen. Ovanligt kort sommarlov. Ja, och det ser ut som om det verkar bli en lång vinter. Men du behöver inte deppa ihop för det. Du har ju trots allt sällskap av Karl och Gullan, Linus och Sally och Maja och Magister. Ja, och så har vi Snobben såklart. Nya uppdrag med gamla bekanta. Snobben, varje lördag 18.30 i ettan. Lillas årskrönika 98. 4 lag, alla möter alla i Lilla Sportspegelns supercup. En enda gång har vi gjort det innan här. Det är ju på dålig is, man säger då. Ja, och farlig. Han simmar omkring på isen. Ska tacklas? Jag ska bara tackas. 1-0 mot Hagen. En timme Lilla Sportspegelns årskrönika på söndag 18.30 i ettan. Ja, det var något av allt som TV-tomtarna har i sina julesäckar. Jag minns vad tomten hade i säcken till mig för länge, länge sedan. Det var ju faktiskt så att det var mina 2 kusiner, Lars och Åke, som
hade skramlat ihop den där presenten, så man undrar ju vem som egentligen ville ha den mest. Men den var ju min. Det var en ubåt, så här stor. Och så laddade man den med en tablett som kallas för metatabletter, så den gick. Och så fyllde vi badkaret med vatten och så dök den här ubåten. Kan ni tänka er, den dök, förstår ni? Och den dök och den dök, och jag stod där och var så jättelycklig. Hela julafton hos min faster och farbror så dök vi med den där fantastiska ubåten i plåt var den. Jaha, och så gick vi hem då i julenatten som jag berättat om, ni som hörde förut. Medan snön föll och allt det där. Och sen när jag kom hem, och det var sent för små barn, så sa jag till mamma: vi måste fylla badkaret. Men vi kan inte fylla badkaret, störa grannarna. Jo, vi måste fylla badkaret. Så gjorde vi det. Och jag satte igång den där ubåten. Men inte sjönk den inte. Inte dök den heller. Den gjorde ingenting. Den bara låg där och guppa upp och ner. Och jag vet än i denna dag, fast det är väl minst 50 år sedan, varför den här ubåten bara dök när mina kusiner Lars och Åke dök med den. Det var väldigt, väldigt, väldigt tråkigt, tycker jag. Men man måste kunna klara besvikelse, vet ni. Det händer ju till och med på julafton ibland. En sorglig historia, men det finns de som har det värre. Ta till exempel Viktor. Han har inga kompisar, så han är väldigt ensam. Och inte blir det bättre att han är yngst i familjen heller. Då kan det vara riktigt, riktigt trist, det kan jag tala om. Ensam och inga kompisar. Ja, så var det just för denne Viktor. Här ska ni få se. Ja, så gick det för Viktor. Men det är ju inte alla gånger när man är yngst i familjen som man kan fånga gammelgäddan och möta världens sötaste flicka, minsann. Det är ju faktiskt så där att det kan vara jobbigt att vara yngst. Det är inte alltid säkert att mamma och pappa och syskonen gullar med en alltid bara för man är yngst, minsann. Det är faktiskt så. Nu ska vi träffa ett fattigt ungt par. De är så fattiga så de knappt har någonting, men det är jul. Och de vill ju så väldigt gärna ge varandra varsin julklapp. Vi ska förflytta oss långt bak i tiden och se hur det gick. Ja, det var mycket eftertexter på den filmen, men prisbelönad är den, kan jag berätta. Det där med att få en julklapp är ju för de flesta väldigt viktiga. Och julklapparna behöver ju inte vara speciellt märkvärdiga eller speciellt dyra för att de ska värma. Men får man inga, och är man dessutom ensam eller kanske hemlös, så känns det nog, må ni tro. Det var det han tänkte på, Carl Bertil. Om honom har Tage Danielsson skrivit så här: du Carl Bertil, du som bara är 14 år, tänk vad du förstår. Tage Danielsson med sin medkänsla med de fattiga och svaga. Med sin förmåga att med skärpa och humor berätta saker som vi alla begrep. Och insåg att vi kanske skulle fundera lite grann på vår omvärld. Som i den här klassiken om grabben, han som jobbade på posten och som beslöt sig för att ta från de rika och ge till de fattiga. Ja, ni vet vad jag menar. Det handlar om 23 året, men det gör ingenting, för detta är ett måste. Per Åhlins och Tage Danielssons underbara Carl Bertil Jonssons jul. Håll till godo. Thank you.
hjärtligt välkomna. Ivar Kryger, tändstickskungen. Nu börjar Lars Molins storslagna berättelse. En hel värld kommer att förändras. Krig! Krig! Det är förmodligen det största vargskall som någonsin drivits efter en enskild människa. Tror inte du på ingenjör? Ja, nu gör jag det alltid. Kryger håller på att expandera hälsan. Om något elakt händer så vet du att konungariket Sverige kan sträcka sig mycket långt. Tack. Ivar Kryger, premiär juldagen i ettan. Ja, här sitter jag nu vid mitt juleljus. Och det brinner så fint och grant. Hoppas era gör det också. Och att ni gör som jag, att kolla det då och då. För vi ska väl behålla julefriden och inte få något annat elände hemma, är det hur? Nu ska vi fortsätta kvällen här i TV1 med en tradition till. Fylld av härlig musik. Den kommer från hennes hemland Norge. Och hon, det är ju, ja det vet ni kanske redan, Sissel Kyrkjebø. Hon presenterar bland andra de tre vise männen. Fast i vardagslag heter de ju förstås Triple and Touch. Och när de tre herrarna och Sissel sjunger ihop så blir den härliga klangen, kan jag lova. Men Sissel presenterar också en rad andra sköna musikanter och artister. Så ta nu och sjunk ner som jag så här i fåtöljen och smält julmaten och njut av julens alla härliga sånger. Håll till godo. Programmet presenteras i samarbete med Alcatel. Julekonserten 1998 presenteres i samarbeid med Alcatel. Lars Molin firad i USA. Nu lockar han med Ivar Kryger, storslagen premiär i jul. Och Strindberg berättar Vasasagan. Från oborstad typ till snäll gubbe, Ernst Günther porträtteras. Eller kanske en Beckett av god gammal årgång. Firad och föraktad. En Nobelpristagare i litteratur tar gestalt i Max von Sydow. Minns Ernst Hugo. Jag känner hur jag grips av ljuvaste begär inför den sköna bild som Gud har danat där. Det var då Per Oscarsson minns och berättar om sitt liv som skådespelare. Och vad är det för spektakel på Shakespeares teater? Helgens höjdpunkter ser ni i Sveriges Television. Den eleganta Jean Butler, känd från Riverdance-gruppen, är en av många nya unga artister i annandagens stora musikhändelse. En hyllning till keltisk musik och dans i keltisk glöd. Annandagen i ettan. Serbiska styrkor till attack mot byar i Kosovo idag. Tusentals människor på flykt. Han kan vara sjukskriven i 2 månader utan att det märks i plånboken. Politiker ger sig själva generösa sjukförmåner. Och så ska vi hälsa på hos jultomten. Han bor i Finland, hävdar vissa. Och där slår nu tomteturismen alla rekord. God kväll. Serbiska styrkor uppges idag ha attackerat flera byar i norra Kosovo. Byar som anses vara fästen för den kosovoalbanska gerillan UCK. NATO och den europeiska säkerhetsorganisationen OSSE varnar nu ikväll parterna för att på nytt trappa upp våldet. Anfallen riktar sig mot gerillafästen runt 6 städer i norra Kosovo.
Var bor jultomten egentligen? Jo, i Finland hävdar allt fler. Och intresset för den finska tomten slår nu alla tidigare rekord. Aldrig förr har så många turister besökt finska Lappland för att träffa honom. Den nyinvigda nöjesgrottan Santa Park är den senaste storsatsningen vid jullandet i Rovaniemi för att locka turister från hela världen. Motsvarande 140 miljoner kronor har projektet kostat. Men tack vare att grottan också kan fungera som skyddsrum har man lyckats ordna finansieringen av den enorma nöjesgrottan som också lockar turister från Sverige som tror att den riktiga jultomten kommer från Finland. Givetvis är det här han bor. Tror du att jultomten bor i Finland och inte i Sverige? I Finland. Turistströmmen till jullandet i Rovaniemi slår i år alla tidigare rekord. Här är det en grupp turister från England som kommer till Finland med överljudsplanet Concorde. Sammanlagt beräknar man att omkring 40 000 turister den här julen kommer till finska Lappland. Det är en ökning med närmare 30% jämfört med i fjol. Jultomten är en produkt som säljer bra. Joulupukki on joka puolella maailmaa tunnettu ja hyvä, mielenkiintoinen satuhahmo ja nyt se on tehty hyväksi tuotteeksi ja luotu sen ympärille hyvät palvelut. Ei siinä oikeastaan muuta tarvita. Ja sen takia se myy niin hyvin. Sen takia se myy hyvin. Julturisterna sätter fart på näringslivet i hela regionen runt Rovaniemi. Safari med snöskoter och renar skapar arbetstillfällen. Hotell- och restaurangbranschen lever också gott. Jultomten har blivit en lukrativ bransch för många människor i hela finska Lappland. Att döma av den stora turistströmmen hit till jullandet i Rovaniemi så har Sverige förlorat den finsk-svenska landskampen om var den riktiga jultomten bor. Ilman muuta. Ruotsalaisilla on ihan kiva muura joulupukin maa, mutta se on todella pientä tähän verrattuna. Är då inte jultomten rädd för att hans julland nu blivit alltför kommersiellt? Miksi se on vaara? Ei. On vain sellaista bisnestä, jota ihmiset haluavat. Jos joku myy jotakin tavaroita, niin hän voi myydä vain, jos ihmiset haluavat ostaa. Ja täällä on paljon asioita, joita voi tehdä ilman mitään bisnestä, ilman rahaa. Mitä sinä toivot? Vaikka mitä. Merry Christmas to everybody. Happy New Year. Och med det har vi kommit fram till julvädret. Det är stora trafiksvårigheter i Östergötland just nu. Nederbördsområdet över södra Sverige har dragit bort österut och de fallande temperaturerna gör att det bildas is på vägarna. Det klarnar upp på många håll och i landets norra delar blir det kallt i natt. Imorgon på juldagen kommer ett nytt nederbördsområde in över landet. I södra Sverige blir det blött och milt med plusgrader på många håll. I norr får vi snöfall och åtskilliga minusgrader. Det blir blåsigt i hela landet, frisk eller hård vind längs kusterna och i Lapplandsfjällen. På annandagen drar nederbördsområdet bort österut. Det följs av lokala byar av regn eller snöblandat regn. Norra Sverige får snö men molntäcket kan spricka upp på sina håll. Och temperaturen blir i stort sett oförändrad. Och det var allt från oss för idag. Aktuellt redaktionen säger god kväll och önskar alla en riktigt god jul. Ja, vi önskar väl god jul tillbaka. Välkomna åter efter kvällens nyheter till min lilla julstudio. Hur mår ni nu då? Mår ni bra? Har ni delat ut julklapparna och ätit all maten och sitter i driver och papper och har det bra? Jag hoppas det i alla fall. Ja, det är jättebra, det kan jag lova. Nu ska vi möta en världsberömdhet från Sverige. Hon ska berätta om sitt liv, om alla sina filmer från Munkbrogreven till Golda Meir, om sina många och långa resor runt om i världen. Vi ska också möta, för första gången tror jag, två av hennes döttrar i offentliga sammanhang om sin mamma. Pia Lindström och Isabella Rossellini var en på sitt sätt framgångsrika inom
medievärlden. Här ska de berätta kärleksfullt om en mor som var mycket, mycket borta från dem, men som älskade henne varmt. Men älskade dem båda, naturligtvis, varmt. Mitt härskap, plats i TV1 för Ingrid Bergman. Ingrid Bergman had a freshness and vulnerability. She was able to project that quality all of her life. Ingrid Bergman i våra hjärtan. Ja, det var allt vad jag hade tänkt säga i den här avannonsen. Och det har ju blivit många påannonser och avannonser, som vi brukar säga i det här gebitet, under 26 julaftnar. När jag haft glädjen att fått sitta här som julvärd. Ibland undrar man, jag får den frågan ibland, går det aldrig galet någon gång, Weiss? Jag menar, händer det ingenting? Nej, vi är hårt tuktade, förstår ni, och väl förberedda både i kontrollrummet och här inne. Men visst kan det hända saker. Jag vet ju till exempel att jag väldigt gärna skulle vilja ha lite gäster ibland i de här julklapparna från Weiss som skulle komma hit. Men märkligt nog så vill folk vara hemma på julafton, kan ni förstå. Men det har ju hänt att människor har kommit hit som har haft någon samband med de program jag ska visa, eller har visat. Vi får snart en gäst här om någon timma, ja, lite mer än en timma, det blir två nästan. Kai Engelhardt som ska kommentera den traditionella midnattsmässan från Rom, som vi ju sänder varje år. En annan kyrkans man fick jag hit en gång för länge sedan. Han heter Gunnar Damén. Och tanken var att han skulle berätta lite julminnen från hans tid som sjömanspastor i London. Det var under blitzen och det fanns ju naturligtvis väldigt mycket spännande att förtälja i relation då till hans kall som präst. Men någonting gick snett, förstår ni, så någon Damén såg jag inte till. Och det vet, 10 minuter skulle han få, och det är rätt mycket i tv det om man inte är förberedd. För förberedd måste man vara, förstår ni. Så jag tänkte så här, jag sa till sändningsledaren, vad ska vi göra? Du får berätta julminnen, sa. Berätta, har du ingenting att berätta? Nej, jag har ingenting att berätta, sa jag. Men så tänkte jag, det kan väl alltid hitta på någonting om juleflingor och paket och sånt där som jag berättade lite grann ikväll under barnprogramstiden. Så jag stod mest ner så här som jag sitter nu, och ljuset var tänt och allting var mysigt. Men gud, vad skulle jag berätta? Och så kom lampan på och så var vi igång. Och då öppnas denna studiodörr, och in kommer denna långa Damén och slår, viker ner sin långa kropp, och sen berättar han hur härligt som helst om julminnen från London. Det var direktsändning, det är fint. Och direktsändningar, det ska det vara. Man har undrat om jag bandar sånt här, det kan inte vara, om det gör jag verkligen inte. Det lärde jag mig när jag hade Jolo med en gång. Han sa, ska du ha mig med och berätta någonting, då får du baska med bandet. Jag tänker inte förstöra min julafton. Så vi gjorde det i studion. Det var bara det att medan bandet rullade så fick jag besked om att halva Sverige hörde inte vad han sa. Och den intelligente tittaren skulle då säga, varför gör inte Weiss någonting? Varför går han inte in och visar en skylt eller på något sätt? Först när bandet var slut så sa jag så här, och det har jag berättat förr, men det är lika roligt nu tycker jag. Så här sa jag. Alltså jag sa ingenting, det var fortfarande slut på ljudet söder om Stockholm. Och det kan jag tala om, att då lärde jag mig att det, är det någonting som ska gå direkt, så är det på julafton här i studion, det kan jag lova er. Disciplinerade måste vi vara, och det är viktigt, men det är roligt också. Och jag tror också att de mycket disciplinerade storsångarna som vi ska höra nu, med förnamnen Luciano, Placido och José, de vet nog vad de gör när de sjunger sina konserter. Här ska vi få en som avslutning på århundradets, eller årets stora fotbollsfest i Paris. Mycket nöje. Viviamo, viviamo negli eti calici che la bellezza rifiora.
Fler stjärnor än på himlen. Ni hittar dem i Sveriges Television. Gene Kelly i musikalernas musikal. Han har kallats för århundradets röst. Sveriges Television porträtterar Frank Sinatra. Följ med till Drömfabriken. Möt de största stjärnorna när MGM öppnar sin skattkammare. Duke Ellington, så minns vi honom. Sveriges Television hyllar en av jazzmusikens absolut största. Låt jul- och nyårshelgen gå i stjärnornas tecken. Ta för er i Sveriges Television. Lars Molin firade i USA. Nu lockar han med Ivar Kryger, storslagen premiär i jul. Och Strindberg berättar Vasasagan. Från oborstad typ till snäll gubbe, Ernst Günther porträtteras. Eller kanske en Beckett av god gammal årgång. Firad och föraktad. En Nobelpristagare i litteratur tar gestalt i Max von Sydow. Minns Ernst Hugo. Jag känner hur jag grips av ljuvaste begär inför den sköna bild som Gud har danat där. Det var då. Per Oscarsson minns och berättar om sitt liv som skådespelare. Och vad är det för spektakel på Shakespeares teater? Helgens höjdpunkter ser ni i Sveriges Television. Ja, just det. Helgens höjdpunkter ser vi absolut i Sveriges Television. Ja, nu börjar klockan närma sig midnatt. Och då är det enligt gammal tradition tid att sända mässan, midnattsmässan från Rom och Vatikanen med påven Johannes Paulus den andre som officerar. Och kommentator är sedan många år tillbaka Kai Engelhardt. Vi har suttit här förut, du och jag. Ja, det har vi gjort. Och introducerat det här. Kai, hur många år har du gjort den här kommentatortjänsten? Ja, jag tror att jag har suttit här i 18 eller 19 jular. Jaha. Jag slår det visst, men det är fortfarande, om jag får tala för mig själv, väldigt roligt. Jag tror du, annars skulle du inte sitta här. Det är hemskt roligt, jag uppskattar det. För att kommentera en sån här mässa så måste man väl ha i alla fall någon bakgrund. Det är ju inte alltid nödvändigt i livet, men jag vet ju det att du är katolik till sig. Ja, jo. Och tillhör katolska församlingen i, ja, i Stockholm. Hur blev du katolik av födsel? Eller? Ja, jag är egentligen... Sen barnsben. Jaha. Nästan född in i katolska kyrkan. Och har vuxit upp med den och är präglad av den säkert också. Mm. Väldigt mycket. Och är van vid gudstjänsterna. Jaha. Och det är väl det som är kvalifikationen för att göra det här. Engelhardt är tysk lite grann. Ja, jag har mina rötter i Sudet-Tyskland. Jaha. Jaha. Det är nästan släkt då för Weissenkorn. Fast min farfar kom från Berlin. Ja. När vi talar om katoliker i Sverige så har varför jag en känsla av att det är en väldigt liten skara, men det kanske jag har fel. Ja, det beror på vad du jämför med. Alltså vi, katolikerna i Sverige som idag är 165 000 ungefär, är ju på ett sätt, ja, det är det näst största väl kristna samfundet i vårt land. Men samtidigt har du ju andra stora grupper av andra religionsutövare. Du har många muslimer i Sverige, ja, och du har även buddhister och så vidare. Och antalet katoliker växer ju inte så snabbt. Nej. Ni märks inte sådär väldigt mycket i Sverige, tycker jag kanske. Nej, inte kanske riktigt i paritet med antalet, som man så vill. Och det kan bero på att kyrkan, den katolska kyrkan, är en sån blandad grupp. Du har, ja, 100 nationaliteter från hela världen samlade här. Det är en blandning av kultur, traditioner, språk, sätt att fira mässan, sätt att tänka, mentaliteter. Mm. Och att få detta att slå igenom i all sin mångfald, det är inte lätt förstås. Det är en grannlaga uppgift för er nye biskop. Just det. Som heter vad? Som heter Anders Arborelius. Det låter väldigt svenskt. Ja, det är det. Han är svensk. Han är den första svensken som blir biskop i katolska kyrkan sedan reformationen. Lite om hans bakgrund. Han tittar väl nu, så får det vara lite försiktig. Ja, nu får han skärpa sig. Anders Arborelius är alltså munk faktiskt. Han är karmelitmunk.
konvertit, alltså han har trätt över till katolska kyrkan vid unga år. Jag tror han var 20-årsåldern om jag har läst rätt. Och gick sen ganska snart i kloster och växte upp kan man säga som ung man i den här karmelittraditionen, den gammal klosterorden. Och med många berömda skriftställare som medlemmar, till exempel Johannes av Korset eller Teresa av Avila. Eller Edith Stein som helgonförklarades nu i höstas. Och Anders Arborelius har skrivit böcker om flera av de här personerna och om karmelitisk andlighet överhuvudtaget. Fina böcker. Och vi får alltså en biskop som är en andligt skolad och erfaren man och en av många anlitad själasörjare. Lika rigorös i alla de kontroversiella frågorna eller är han modern? Ja, jag tycker de där begreppen är lite svåra applicerade på såna här på de här etiska principerna som du åsyftar. Han är naturligtvis en katolsk präst och en katolik som ställer upp och är övertygad om de här principerna och som är beredda att förklara och som är beredda att föra ett samtal om dem. Det respekterar, måste man ju respektera. Det är det som det handlar om, att försöka förmedla tanken bakom och motivet. Är han nu utsedd av den kvällens officiant? Är han utsedd av påven? Ja, det kan man säga. Ja. Han är utnämnd av påven och han ska biskopsvigas den 29 december. Ja. Och då tillträder han sitt stift. Och det har ju förberetts genom långa administrativa processer i Rom. Det finns en speciell myndighet i Vatikanen som bara jobbar med biskopsutnämningar. Nu ser jag att, om jag inte är lite skummugd i min åldersrum, men jag ser i alla fall att vi har bilder från Vatikanen och Rom. Det ligger ute nu. Så det är väl dags att börja fråga dig. Den här mässan är oerhört viktig för katolikerna. Är det många länder som sänder det som vi gör nu i Sverige, tror du? Ja, jag såg att det är 39 länder som sänder den här mässan. Ja. I Europa är det de stora länderna och även vårt grannland Lettland till exempel, Polen och så vidare. Afrikanska länder, alla världsdelar. Mm. Hörde du, det är många gäster, eller många kyrkobesökare i Peterskyrkan, naturligtvis många dignitärer, förstår jag. Alla kardinalerna är med, ja. En rad ärkebiskopar och biskopar som vi får se sen också i sina mörkröda dräkter. Diplomater, romare som kommer dit för att se det här. Romarna älskar spektakel. Det här ser du nu att det är närmare oss. Jag vet inte riktigt var vi är. Jag har bott i Rom, men jag kan inte riktigt känna igen det. Men det ser väldigt pampigt och vackert ut. Och mycket människor ute på Petersplatsen. Det är Petersplatsen, men det är någon tv, storbilds-tv. Ja, och man ser, jag kan inte urskilja om det är krubban som står på Petersplatsen som man får se närbild av. Just det. Man ställer ju upp en krubba numera och en julgran också på Petersplatsen sen några år tillbaka. Så det är lite bättre väder kanske än vad vi har i Stockholm. Det är varmare. Ja, det är en härlig stad och en stämningsfull stund som väntar oss. Här har vi en av de många, Jesus. Kanske Josef. Josef är det väl, ja. Och Maria, det är klart, det är ju skrubba naturligtvis. Och vad som nu ska ske, det kommer du att berätta när du ska nämligen kommentera, som vi sa detta, från en annan plats. Är det något mer du vill tillägga nu? Vi vet vilka som är där, vi vet vilka som tittar, många miljoner. Och vi vet att påven ska officiera. Det är, han har gjort drygt 20 sådana midnattsmässor har han firat nu. Och det är en påven med stor erfarenhet som nu kanske går fram i processionen. Nu ser vi det. Och det blir näst sista gången, sen ska det hända stora saker vid tusenårsskiftet. Ja, det fortsätter ju med nästa år då det heliga året inleds, det vill säga jubelåret 2000. Då öppnas den heliga porten i Peterskyrkan. Det gör den inte ofta? Det gör den bara när det är heligt år. Och det brukar vara vart 50:e år normalt. Och det sker mycket i Rom och i världen, i alla katolska kyrkor under hela året 2000. Ja, Kai, jag tror det är dags att skapa stämning nu av bilderna själv. Ja. Tack ska du ha och lycka till med kommentatorerna. Tack ska du ha.
Jag heter Kai Engelhardt och har kommenterat Midnattsmässan. Ber att få önska en fortsatt god jul och ett gott nytt år. Tack och god natt. Världens mäktigaste män, tändstickskungen Ivar Kryger. Skål! Hjärtligt välkomna! Sveriges Television har nu glädjen att visa Lars Molins storslagna berättelse om finansgeniet som påverkade en hel värld. Hans affärsidé är lysande. Det är bara Sverige som är för litet. Julen kom bara snurra fortare och fortare tills du äger hela världen. Krygers tid är ute. Ivar, du är så stor som människa. Du får inte bara förödas. Ivar Kryger, premiär juldagen i ettan. Ja, en liten glimt av vad vi bjuder alltså på juldagen bland mycket, mycket annat. Men julafton är nu faktiskt slut. Klockan är 20 minuter i två på natten. Vi är redan inne i juldagsmorgon. Och mina kollegor i kontrollrummet, mina kollegor i kaktustornet och på andra ställen som sett till att den här julafton har fungerat som alla andra julaftnar, ber att få önska de svenska tittarna här i Sverige och också tittarna ute i Europa via SVT Europa-satelliten en god fortsättning. Och sov nu gott. SVT är tillbaka som alltid imorgon. God natt. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir. And folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Although it's been said many times, many ways,
is Merry Christmas to you.